Nu är vi i församlingsgården i Gustavs och bredvid mig så har jag Ingrid och hennes son Lars Eriksson och de ska få visa och berätta lite mer om Gustavsdräkten. Ingrid, vad är det för fin dräkt du har på dig? Ja, det är ju Gustavsdräkten. Ja. Och vad kännetecknar Gustavsdräkten? Det är våra förkläden bland Ja. annat. Som vi är särskilt för Gustavs. Annars kjol och västen, det är ju nästan lika i både Stora Skäve och i Säter. Och i Hedemora. Så det är ju Bergslagsdelen sa de förr att det var. Ja. Så förklädet är det som är lite speciellt då? Ja, det är det. För de hittade ju en väst då, som de tyckte var fin. Eller skulle bli bra till förkläde. Ja, och det är ju den här västen som jag har i mitt knä. Ja. Som blev förlaga till ert förkläde. Ja. Och visst var det så att det här var en släkting till er va, som Ja. har haft den här, som man hittade den här västen. Då. Och den är ju väldigt fin bak här. Jag ser att man har snört ihop den här västen någon gång också. Och i den här västen så finns det en liten lapp. Och där står det att den har varit med på Kopparbergs läns hushållningssällskaps hemslöjdsutställning i Falun 1927. Och då var det en utställare som heter Matilda Eriksson som hade den då. Så att den har varit med på utställning. Och som fick verka då som förlaga till förkläderna. Det är jättefin. Men om man skulle gå igenom Gustavsdräkten då, plagg för plagg. Det är kjolen då. Ja. Och det är ju mörkt. Det är ju, men han är ju bra. Ja. Mörkblå. Ja. Och livstycket lika i samma färg. Samma färg, ja. Jaha. Ja, samma. Och sen har du en kjolväska. Ja. Och din är svart. Ja. Jag har sytt det själv. Broderar själv. Både Ja. mössa och väska. Jag har sytt en till då, åt min dotter också. Ja. Ja. Kan man variera färgen? Kan man. Vad sydde du Röd. till? Röd. Röd, ja. Vad sydde du till din dotter då? Ja, hon ville ha en svart. Också Så det var då? ett svart. Ja. Men till barndräkten så var det röd mössa och röd väska. Så här kan man själv välja Lite grann så, vilka ja. färger man vill ha. Ja. Här har vi ju en gammal vindmössa. Och den är lila i botten. Så om jag skulle göra en lila, då gör jag också en lila Gärna mot en lila sjal. mot en lila sjal. Och också en kjolsäck då i lila skulle jag göra. Ja, ja. Vad spännande. Men du har ju ett annat halskläde. Du har ju inte ett siden. Nej, det fanns ingen siden då när jag skulle ha mina dräkter. Nej. Men vi menade att skicka till Norrköping och få en väv där. Ja. En rutig sjal som vi har hittat som var gammal. Som de skulle göra lika där då. Men tyvärr så brann det här väveriet upp och sjal med den. Men den sjalen som du har, liknar den Den liknar den samma som. originalet då, som Ja. brann upp i Norrköping? Fast den är ju kraftigare då. Ja. Men var det någon som hjälpte er att ta fram Ja, Liv Trotsig. Liv var det? Ja. Och hon har ju varit mycket här i södra Dalarna och hjälpt till med dräktdelar. Ja, på 70-talet kanske? Var det tidigare? Var det tidigare? Ja, det här var nog 60-70-talet. Sen har ni ju ett väldigt speciellt smycke också i Gustavs. Och här har vi ju faktiskt det första smycket, nummer 1. Berätta lite om det. Ja, den provade väl först med lite hit och dit, men så sa min farbror att nej, Pinglönen ska ju i alla fall vara med, sa han. Och då var det sist så där. Vad hette din farbror då? Ivan. Ivan.
Så han var med och liksom tyckte till lite om Ja, det här. lite. Och pinglarna, vad står de för då? Ja, de är ju hemmagjorda, sån här sagt. Eller ett special för Gustavs. Ja, för här har man ju gjort väldigt mycket pinglar i Gustavs. Ja, nästan. På den andra sidan älva var det nästan i varannan gård på början på 1900-talet. Man göt såna här fina pinglar då. De har rätt sand. Ja, det var rätt sand för att gjuta. Ja. Så då bestämdes det då att här ska det vara pinglar med. Och det är ju också ert sockenvapen. Ja, det är det. 3 stycken pinglor då. Gustav. Är det någon produktion idag av någon Gustavs pinglar? Nej, det är helt slut. Borttagna. Men du Ingrid, berätta lite om ditt förhållande till dräkten. För du har varit med här och skapat mycket dräkter vad jag förstår. Eller skaffa fram i alla fall. Alltså att de har blivit dräkter. Jag var intresserad av folkdans. Så jag kom med som 15-åring i folkdanslagen i Gustavs. Och då hade jag ju ingen dräkt. Så då hjälpte mamma mig. Och vi får till Hedemora hemslöjd. Och de åtog sig att jag ska fram dräkttyget. Jaha. Och hur många skaffade du fram sen? 36 stycken då på 50-talet. Som du var med och ordnade fram då? Ja. Och vilka använde de här dräkterna då? Jag vet inte, de har försvunnit tycker jag. Men på den tiden då? På den tiden, det användes överallt. Vi hade ju en folkpark här med. Och som vi hade sommarfester och så där. Så då var det många som hade dräktarna. Så i kyrkan var det mycket att vi hade dräktarna då på den tiden. Men det har ju försvunnit mer och mer. Men jag tror att det börjar komma fram lite mer nu med dräktarna. För att det ringde 2 stycken bara på månaden sedan och ville ha dräkter. Jaså? Ringde de till dig då? Ja, de ringde mig och frågade hur jag gjorde förut. Ja, och hur kunde du tipsa dem då? Ja, jag sa att det är ju ingenting annat än att fråga på hemslöjden. Ja, för att försöka få tag på. Ja, det är så. Och förkläden, det kan ju, Eva har ju lite att sälja. Ja, Eva som är din, vad blir det, en släkting? Min kusins dotter. Din kusins dotter, ja. Och din kusin, hon var väl väldigt aktiv också inom det här med dräkten då? Ja, var då. Också då. Hon tyckte ju också om att gå med dräkten mycket. Ja. Jag använder ju min dräkt i både glädje och sorg. Och på julafton har vi alltid i kyrkan. Då har ni dräkten på er då? Ja. Sen har ni ju en väldigt fin herrdräkt som Lars har på sig och så på den här fina dockan också. Och det är samma tyg, eller hur? Nej, han är lite grövre. Lite grövre tygare. Och på herrdräkten ska det vara blå strumpor, är det så? Ja. Och blå knäbyxor. Och ett randigt västtyg då. Ja. Förstås. Vet du om det har funnits någon sån här förlaga till det där västtyget också, eller? Det är ganska likt Säter. Ja. Sätersträkt. Sätersträkten. Så jag vet inte riktigt hur det är. Men det var någonting med folkdansen. Vi dansade ihop folkdanslagen med Säter. Och det var då som jag var början till den dräkten. Ja. Du berättade något intressant. Jag måste bara ta upp den tråden igen. För du sa att olika byar kunde ha olika färg på bindmössorna. Ja. Berätta lite om det. Ja, jag vet ju egentligen inte så mycket, men det sades då att för vi plockade ihop då en gång då, och då när de skulle komma med sina mössor de hade hemma. Och var det som någon inventering? Ja, liksom? Precis. Ja. Och då kom det ju fram att i olika byar så var det olika färger på mössorna. Jaha, så då kunde det komma ljusblå från någon by här då och grönt från någon annan by då. Alltså det var lite typiskt då för byn. Det har jag aldrig hört förut att det var lite intressant.
Ja. För det finns ju ganska många bindmössor bevarade ifrån Gustavs. Ja. Så lite olika bindmössor. Men sen efterhand då har det väl blivit barndräkter också, eller hur? Jajamän. Ja, och jag vet att du har sytt, eller hur? Ja, det har jag gjort. Här har vi en liten flickdräkt då, och då är det inte delat livkjol. Nej, Utan då då ihopsytt. sitter det som en liten livkjol så här. Ja, då. ja. Men den här flickan skulle ha samma förkläde som dig, va? Eller hur? Jo, så då, fast lite mindre. Ja. Ja, lite mindre då. Mindre ränder. Ja, och vad har de för mössa då? Jag har hättor. De har små hättor de. Ja, röda hättor var det och röda väskor. Ja. Och herrdräkten för barn, den ser precis ut som den som Lars har på sig då. Ja, det gör den. Men om man kommer till Gustavs och vill liksom se dräkten i bruk då, är det på jul? Det är säkert kort det är julmorgon då. Då har du dräkten i alla fall. Ja, det har jag haft i många år. Ja. Finns det något annat tillfälle när man använder dräkten här i Gustavs? Ja, förr var det ju mycket mer. Va? Ja. Det var det ju. Som när vi invigde här församlingsgården. Ja. Bland annat så hade vi ju dräkten. Då var det mycket dräkter med. Ja. Ja, det var det. Men då fick man faktiskt se att de hade. Att det finns? Ja. Ja. Men inte så ofta då? Kanske på midsommar eller? Ja, det är ju ingenting hemma här. Det är ju, man ska ju långt iväg då för det. Ska fira det? Ja. Ja. Så jag har inte sett så mycket nu på senare tid på mässor. Men ja. Men vi får väl hoppas nu när man tittar på det här programmet och att det blir mer intresse för Gustavsdräkten. Ja. Det vore ju väldigt kul att man kan få upp intresse för den igen, för den är väldigt vacker, eran fina dräkt. Stort tack för att vi fick komma hit från Dalarnas museum och träffa dig, Lars, och att du har berättat, Ingrid, om eran fina dräkt, Gustavsdräkten. Stort tack!